Ja, valet nästa år, det handlar om att vi ska ha ett starkt samhälle. Det handlar om den rättvisa fördelningen som vi vill åstadkomma i samhället. Det handlar om att vi ska angripa arbetsmiljöproblemen på arbetsplatserna. Det handlar om att vi måste få större resurser i skolan och i vården och i omsorgen. Det handlar helt enkelt om ett rättvisare samhälle. Sen handlar det om vilka värderingar som ska styra samhället. Vi menar på att alla som bor i Sverige, svenska medborgare, ska behandlas på ett likvärdigt sätt. Vi sätter inte grupp mot grupp eller driver konflikter beroende på olika etnisk bakgrund, olika religioner eller var man är född någonstans. Utan vi står fast för alla människors lika värde. Det gör inte alla, och det här kommer att vara en stor fråga i nästa valrörelse.